13 18. När man förkortar ett bråk så minskar bråkets värde, säger Tim. Är det sant? Motivera ditt svar. Kanske det bästa vi kan göra är att vi kan rita en figur. Det blir lättare. Nej, det är inte det. Det är rektangel istället. Det är lättare. Sen klunar vi det. Luna, så vi får exakt samma där och vi sätter in det bredvid varandra, inte exakt samma. Men om vi kanske tänker på, om vi tänker på två sjättedelar, tänker jag att vi kan dela upp den i sex. Så. Men jag kan även dela upp den här under i tre. Som du ser här nu, om två sjättedelar, den här, är det också motsvarar den här. Så om jag kan förkorta den här genom att dividera med två, så jag har en tredjedel. Men om man tittar i figuren, den har inte minskat värde, de är samma värde. Olika tal heter den, olika bråktal, men har samma värde. Så två sjättedelar är lika stor som en tredjedel.